En av människa död, en annan i fängelse. Och det var jag som satte igång alltihop. Men varför gick du inte till polisen? Då hade alla, inklusive Maria, förstått att jag var inblandad. Det vore skönt om du och jag slapp bli osams. Jag tror inte mycket tog illa vid sig. Han vet hur jag är. Ja, självklart. Ni har ju känt varandra i evigheter. Vad anmäler hon? Det går inte. Men vi måste skrämma upp honom ordentligt. Jag har gått igenom det här hur många gånger som helst. Han blir inte rädd. Han blir bara värre. Jag är ingen grafolog. Jag kan inte dra några slutsatser av det där. Jag träffade Daniel på Omtanken idag. Jag vet att det är han. Jag är inte redo att möta honom och presentera honom som min son. Än. Det är inte Anders som har problem. Det är du. Det jag tänker göra nu, det borde jag ha gjort för länge sedan. Gå till polisen och berätta allt jag vet. Rakt upp och ner. Vad bra. Gustav gick precis. Han du träffade honom. Mm. Du har verkligen överdrivet av mig att tro något om Nora och Tom. Olof. Ja? Hur är det? Det är bra. Har jag sagt något dumt? Nej, det har du inte. Vad ska du? Med mig, Olof. Jag måste stoppa honom. Varför det? Jag hänger inte upp mig. Jag är irriterad. Vad har hon för rätt att lägga sig i vad du ska utbilda dig till? Du, hon kan gärna få höra. Vet du vad det är för likhet mellan Nora och en trasig centrifug? Jag tycker inte att det här är något kul. Just. Båda slänger ur sig saker. Men du, struntar i henne. Hon lägger ju sig i vårt liv. Det kanske är okej med dig, men inte för mig. Det är klart att det inte är. Hör du, vad gör du ikväll? Hur så? Jag tänkte att vi kunde käka middag hemma hos mig. Nej, jag vet inte. Men kom igen nu. Ja, om du lovar att det blir något gott. Du kommer inte bli besviken, jag lovar. Ja, jag har läget under kontroll, så du behöver inte oroa dig över mig och Anders. Nej, jag bara undrar när du ska träffa honom. När jag själv vill. Jaha, bra. Karin. Det här är han Hansson och personal. Imorgon ska jag sitta i telefon hela dagen, ta emot besök och göra intervjuer. Nu ska jag fylla i det här till skattemyndigheten. Jag vet att du har svårt med Anders handikapp. Det blir inte bättre för att du försöker undvika det. Nej. Jag ska ringa. Jag har telefonnumret till restaurangen, om det är det du letar efter.
Ja, doktor Anderberg, tack. Vad är det fråga om? Ja, du kan inte göra det här. Jag menade vad jag sa. Jag tänker ta konsekvenserna av mitt agerande fullt ut. Jag vet. Men om du går till polisen finns det ingen väg tillbaks. Fattar du inte det? Du känner du Louise? Ja, det är jag. Hur så? Är hon inte rätt tråkig? Nej, det är ingen större fel på henne. Hon är trevlig faktiskt. Hon verkar vara så präktig. Mycket behöver ju någon som sparkar igång honom. Det kanske hon gör. Får väl ge henne en chans. Hon håller ju på att förvandla honom till en svensk. Värst vad du engagerar dig. Ja, men vi brukade ju ha kul ihop för. Men Nora, du kan inte tvinga honom att ändra sig bara för att du råkar gilla det. Jag ska inte göra det heller. Stig på, min sköna. Det var mysigt, jag fattade. Va? Nej, det var inget. Vad ska vi äta då? Vad har vi för något? Jag vet inte riktigt, jag får kolla i kylskåpet. Jag trodde att du hade handlat. Ja, men jag hade inte tid. Men du, vi kan väl slänga ihop någonting tillsammans. Har du några bra recept? Jag glömde receptboken hemma, tyvärr. Vad är det? Nej, men jag kanske skulle ha tagit med mig mat själv. Är du sur? Nej, hur kan du tro det? Men det viktigaste är väl i alla fall att vi äter tillsammans. Inte att det är färdiglaget. Absolut. Mm. Jaha. Ja, ja, tack så mycket då. Tack, tack. Ja, nu har jag pratat med 5 olika läkare. Varför då? Ja, men jag skulle ha tagit en specialist åt Anders. Har du hittat någon då? Ja, det är många som verkar bra, men jag vet inte. Vad är det du vill veta? Ja, allt. Hur det har uppkommit och vad man kan göra åt det, om man nu kan göra någonting åt det. Mm, bra. Ja, men vad ska jag göra då? Nej, det är jättebra att du har börjat ta tag i det, men... Ja, men det var ju det här du ville jag skulle göra nu. Ja, men när ska du träffa Anders? Är det inte det som är det viktiga? Men jag ska träffa honom. När då? Han behöver ett datum så han kan planera. Det kanske inte är så lätt för honom att improvisera. Kan vi ta en sak i taget nu, va? Jag kan liksom inte stressa fram det här nu, va? Och så en liten grön kvist. Va? Voilà. Tallrik à la Danielle. Vad gott det ser ut. Mm. Tom, checka in här. Är man mästerkock eller är man mästerkock? Jättefint, Tom. Ja, men hej, Nora. Jaha, förstört några förhållanden på senaste tiden? Ja, men så farligt var det väl inte, Tom? Jag visste ju inte att du var upptagen. Hur är det med dig och Jennifer då? Ni är väl fortfarande tillsammans, eller hur? Jo, tack. Det är bra. Jag vill gärna fortsätta ha det så. Jag var inte orolig. Jag ska hålla mig styr. På hedersol. Jag var scout när jag var liten. Ja, jag råkar då veta att du blev utkastad efter en vecka. Tjuvrökt upp toaletten, var det inte så? De lurade mig. Säkert. Daniel, jag behöver handräckning. Jaha, men vadå? Ja, lokalen ska mätas för hantverkarna. Jag måste veta hur lång bardisken ska vara. Ja, men det kan du göra själv. Kom igen, det här är ditt område. Jag vet inte ens om man håller en tumstock. Går du, jag ska ändå upp. Så, bra på det nu. Mm, men jag tänker inte engagera mig i nattklubben någon mer nu. Tänk på det. Vad du gnäller. Tar du med dig det här upp? Visst.
småbord, stora fåtöljer eller ståbord? Frågar du mig om råd? Nej, jag står här och pratar för mig själv. Wow, vilken häftig lokal. Tänk om man hade vetat det här när Lillemor levde. Hade man startat klubb direkt. Så du säger det? Ja, visst. Den är perfekt. Det är din idé, va? Kanske det. Vad vill du? Nej, jag hörde att ni snackade om det. Så det är du som ska driva klubben. Hur så? Är det det? Ja, jag kommer att ansvara för verksamheten här. Men det blir någon annan som får se till att gästerna trivs. Varför det? Det är det som är roligt. Till en början kanske. Nora, snälla, du står i vägen. Tvätt! Ja! Jag hjälper dig så går det snabbare. Oop. Om du vill kan jag passa maskinerna sen också. Ja, nästan lika bra service som på en tvättinrättning. Du bor en liten hemmafru med, visste du inte det? Det är tur för oss att du gör det. Bingo! Fiskbullar i hummersås. Med lite ris blir det en gourmetmåltid. Mm, jaså. Vart då någonstans? I din fantasi? För vad snackar om fisk? Det är ju jättenyttigt. Man blir intelligent av fisk. Har du något knäckebröd hemma? Men det är klart. Hur så? Därför att fiskbullar är det värsta jag vet. Om vi ska äta någonting så får det bli smör och knäckebröd. Är du säker? För jag är en jäkel på fiskbullar. Alltså min uppvärmningsmetod är ju världskänd. Du skulle kunna frambera dem där om du vill. De kommer ändå smaka tvättsvamp. Ta fram smör och bröd nu. Ja, bröd är ju inget problem, men smör däremot... Säg inte att du inte har något smör hemma. Jag hade tänkt att köpa det, men sen så glömde jag det. Micke, varför bjuder du hem mig på middag om du inte har någonting hemma? Ska du gå nu? Jag ska gå till damrummet. Men det kanske inte finns något vatten att spola med. Jag kan sköta klubben. 7,5 sa du det? Du kommer ju behöva någon som sköter utskick. Håller kontakt med press, tv-media, bokar artister. Jättefint, Nora, men jag tror inte det. Men du kan ju inte hitta någon bättre. Jag sprang igen på klubbar i Milano och jag är bra med folk. Jag vet vad som krävs för att det ska funka. Nora, du har ingen erfarenhet. Ja, men det är ju personligheten det hänger på. Ska du ha min hjälp nu eller inte? Ja, men lugn, Nora. Låt mig få visa vad jag går för. Ja, det vet jag redan. Jag skulle vara perfekt för jobbet, Tom, det vet du. Nora, du kommer inte få driva någon klubb och allra minst min, okej? Okay? Nu är det orättvis. Ja, kanske det, men det är väl mitt privilegium. Ja, men... Nora, snälla! Om du inte vill bli portad härifrån innan vi ens har öppnat så föreslår jag att du går nu. Hur mycket hade du? Ja, då ska jag berätta för dig hur det här kommer gå till. Ja, till att börja med kommer varenda tidning och varje tv-kanal att kastas över dig. Jag är medveten om det. Och det bekymrar inte dig? Jo, men jag har varit med förr. Rätt vad det är så får de någonting annat att kastas över. Och den här historien blir gårdagens nyheter. Mm, dina vänner, de kommer vända dig i ryggen. Då är de ingenting att ha. Men dina affärer då? Struntar de också? Hur kan du vara beredd att göra en sån uppoffring? För att sova bättre på nätterna? Det var inte ens du som mördade den här kvinnan. Det var jag som satte igång alltihop. Ja, men fattar du inte hur det kommer snackas? Var det inte hans pappa som var inblandad i mordet? Nu ska du inte måla fan på... Du får tänka igenom det här ett varv till. För jag tillåter inte att du förstör mitt liv också. Så det var som hemhjälp man blev hitbjuden? Ja, så kan det gå. Jag vill bara att vi skulle städa undan lite innan vi börjar käka. Gör inget. Vad ska vi göra? Ska vi titta på tv? Jag har ingen tv, det vet du. Nej, just det. Men då kanske vi kan... Ja! Läsa ambulanshandboken. Kanske finns något smaskigt kapitel i benbrott som vi kan fördjupa oss i. Nej, men jag går. Så får du städa i fler eller plugga eller vad du nu ska göra. Ursäkta mig, fröken Neggo. Tja, vad snabbt det gick! Tada, mat. Va? Hade du inte räknat med, va? Ska vi se här. 120. Problem? Alltså, du har inte möjligtvis lite... Så, det är jämnt.
Tack så mycket. Tack. Vad är det för något? Mosbricka. Jättekul. Välkommen till Japan och världens godaste käk. Vad är det nu då? Jag avskyr sushi. Det är det värsta jag vet. Ropar du på mig när tvätten är klar? Visst. Ja, hej. Det här är Jakob Moes mamma. Det gällde erbjudandet om plats på dagis. Just det. Vad bra. Jag är säker på att det är ett jättefint dagis. Tyvärr måste jag meddela att vi inte är intresserade. Jag trodde inte det fanns någon som inte tyckte om sushi. Ett tips. Lite bättre planering nästa gång. Du menar att du riskerar att komma hit flera gånger? Ja, det kan ju knappast bli sämre, eller hur? Man vet aldrig. Jag kan inte ha den risken. Vad jag tycker om dig. Va? Att jag tycker om dig. Mm. Jag hör inte, det knakar så mycket nu när jag tuggar på knäckebröd. Jo, jag sa att... Hoppsan. Det bara hände. Mycket en sak i taget. Jo, visst. Eller förresten. Varför det? Hallå, Deppo. Kom igen nu. Hela världen har inte gått under. Han fattar ju inte. Ja, men det är väl inte så konstigt att han inte vågar riskera något. Han har ju satsat massor med pengar. Han vill ju ha någon han kan lita på. Meja. Och dessutom skulle det vara perfekt för mig. Ta en massa fulla, bråkiga människor som beter sig som idioter. Inga tidiga morgnar. Shoppa hela dagarna. Snygga människor i snygga kläder på kvällarna. Det kan ju inte bli bättre. Nej, förmodligen inte. Lita på dig. Det finns väl andra klubbar som söker folk? Gör det. Vilka då? Fråga på Arbetsförmedlingen. Det är bara att gå dit imorgon bitti. Jättekul. Ja, men jag har inte gett upp än, du ska få se. Du ser trött ut. Uh-oh. Är det Jakob som kör med dig? Läcka tiger timme ut och timme in, det tar knäcken på en. Du får se det som ett led i hans fostran att bli en vuxen och ansvarstagande man. Mm-hmm. Skulle du vara det då? Men han börjar väl på dagis snart, eller? Ja, det ska bli så skönt. Vad ska Malin göra då? Hon blir ju utan jobb. Mm, jag vet, jag har tänkt på det. Hon skulle kunna börja jobba här med dig. Med mig? Ja, det skulle bli ett bra team, tror jag. Ja, det är helt övertygad om. Du, jag måste åka hem och hämta lite grejer. Idag? Ja. Ja, men är det så bra det? Jag menar, vi vet ju inte varför vi håller hus. Nej, men jag kan inte låta honom styra över mig hela tiden. Jag måste ju kunna åka hem om jag behöver det. Ja, men då följer jag med dig. Det behövs inte. Ja, men vi åker alla tre. Du och jag och Jakob. God morgon allihop. God morgon. God morgon, Jakob. Vi ska precis iväg, eller hur? Ska vi åka då? Ja, ja. Du, om någon ringer så säg att vi kommer senare. Visst, det är ingen brådska. Om du tittar efter dem längre så kommer du att bränna hål i huvudet på dem. Daniel vill att Malin ska börja jobba i restaurangen. Jaså? Och då tänker inte jag vara kvar, det är en sak som är säker. Larvar det inte. Det verkar som hon tänker bo kvar här också. De måste ju fixa det med Uffe. Ja, hoppas inte för mycket. Såna där typer blir man inte av med i första taget. Ja, hon är inte sann, tjejen. Vem då? Nora.
Hon ville att jag skulle anställa henne på klubben. Jaha. Jag ska inte låta henne sköta toaletten ens. Varför inte? Nora är som en osäkrad handgranat. Jag vet inte om jag har frågat det tidigare, men... Har ni varit tillsammans? Nej, absolut inte. Nej, våra familjer har känt varandra så länge jag kan minnas. Ja, och så känner hon ju Frida på restaurangen. Samt helt impulsstyrd, som du vet. Ja. Jag har undanhållit information om ett brott som begåtts. Nu blir jag pressad på pengar. Jag har problem. Vi har. Och jag tänker inte tvinga dig att hjälpa mig. Förstår inte du vilken omöjlig situation du sätter mig? Både privat och yrkesmässigt. Jag vände mig till dig som yrkesman för att det låg så nära till hands. Ja, det är mitt jobb. Jag är din son också. Å ena sidan vill jag att du ska ta ditt straff. Å andra sidan vill jag att ingenting ska hända dig. Jag blir helt förvirrad. Vad ska jag säga? Du är min pappa. Det är du som ska ge mig råd och ge riktlinjer i livet. Inte tvärtom. Du har rätt. Jag har varit en urusel förebild på alla plan. Jag har inte meningen att såra dig. Jo, jag är värd vartenda ord. Jag känner mig bara så splittrad. Vi har nog båda två haft lite svårt för våra nya roller. Jag ska lyssna på det hädan efter. Det här är inte klokt. Varför är det ingen som ringer? Ja, men vi får inte tappa sugen nu, okej? Okay? Nej, jag vill bara komma igång. Hur är det med dig egentligen? Morgan ska träffa en läkare för att ta reda på mer om Anders. Ja, men det är ju jättebra. Ett steg i rätt riktning. Ja, visst. Så slipper han ta reda på vad han känner. Kliniskt och snyggt. Inga jobbiga känslor att ta hand om. Nej, men nu tycker jag att du är cynisk. Du, jag tror inte att Morgan någonsin kommer att träffa Anders. Tror du inte det? Tyvärr. Ja, men det måste du ju ändra på. Borde resa till Helsingfors, du och jag. Varför det? Nej, men för att fira oss. Vadå, för att du lyckades förföra mig en gång till? Ja, just det. Nej, men det skulle vara kul. Tequila race, smörgåsbord. Låt som du kommer gå en hel säck med pengar. Nej, max en tusenlapp. Och vad ska du få den ifrån då? Din ekonomi är lika usel som din matlagning. Kan väl låna? Inte bra. Den som är i skuld är inte fri. Den som är i skuld är inte fri. Något som spar och slösa. Ja, jag läste varenda nummer av Lyckoslanten när jag var liten. Ja, jag tror det. Om du har beställt frukost åt mig också, då följer jag med dig till Helsinki. Ja, eller om jag har vunnit på lotto. Ciao, bambini. Hej. Upp och hoppa med. Jag tänkte att vi skulle gå ut och shoppa. Då säger vi det. Hej. Fick du en napp? Ja, vi ska ses om en liten stund. Hej, Frida. Hej. Då är det bara att gratulera. Önska lycka till. Det låter spännande. Mm. Karin har en dejt. Vad nu? Nu måste du berätta. Klarar du dig? Ja då. Om det blir katastrof så får jag väl ringa på hjälp. Ska vi ta sällskap? Om du säger vart du ska någonstans. Kom, ska du få se. Alice Cook, omtanken. Ja, men kan du inte skippa den där föreläsningen då? Dina klasspolare kan väl berätta vad som sades? Ja, det vore i och för sig skönt att vara ledig. Men bara om det är något viktigt. Ja, det är en härlig dag. Jag tror att du har prioriterat lite olika saker. Du blir lycklig av att shoppa. Jag har annat som gör mig glad. Vad ska du köpa? Är det något speciellt? Nej, det är inget särskilt. Ja, men varför har du släpat ut oss på stan då? Jag trodde du behövde smakråd eller något. Kanske vill förklara för två idioter. Ja, jag ville köpa någonting till er två. Vad snackar du om? Ja, jag ville ge er en present. Det är väl inte så farligt. Alltså Nora, det är jätteschysst och så, men... Jag vet att ni inte har så mycket pengar, men jag har massvis som jag inte behöver. Det är inte sant. Vad är det som är problemet egentligen? Micke? Ja, för det första så kanske vi inte behöver någonting. Om vi vill handla kläder så kan vi göra det själva. Tack så mycket, men nej tack. Vi ses sen, hej då. Ja, men vänta Louise. Hej då. Lilla Nora, kan du inte tänka efter först? Hej. Hej. Hej.
Vart ska ni då? Spela tennis. Ja, vi ska rida såklart. Se inte så orolig ut. Jag ska inte ramla. Ja, kom igen då. Ha det bra. Det är bara så typiskt svenskt. Det är så inget utrymme för spontanitet i det här landet. Nej, och i Italien är alla bröder och systrar bryr sig förstås mycket mer av varandra. Men gud, jag vill ju bara köpa en present till. Ska det vara så farligt, va? Och vi kände sig som om du köpt. Det gjorde jag med. Visst, jag förstår. Jag ville bara att du skulle ha lite kul. Kul? Ja. Har du glömt bort vad det ordet betyder, eller? Men sluta nu. Men hallå, är det helt dött där inne, eller? Nej, vad bra. Jag trodde det ett tag. Vad gjorde de med dig där nere i Milano? Vred upp temperaturen lite. Ett par strumpor kan vi köpa åt i alla fall. Ja. Att du hade så här mycket grejer. Det trodde jag inte. Nej, jag vet. Inte jag heller. Men det här hade du inte behövt ta med dig. Ja, jag vet, men jag har så svårt att sova utan. Trygghet kanske? Kanske det. Och den här ska du få. Jag vann den en gång. Vad tycker du? Där. Eller här. Du gillar den inte, va? Jo då. Vi får bara hoppas att Frida gör det också. Jag tänkte ta en promenad. Ska du med? Nej, jag tror inte det. Du verkar inte jobba ihjäl precis. Jag har funderat på det här. Det bästa är nog att överlåta hela problemet på någon som kan hantera sånt här på ett lite mer övertygande sätt. Det där hörde inte jag. Nu vill jag att du lägger hela din professionella aspekt på den här sidan. Jag vet hur den här världen fungerar. De människorna är fullkomligt hänsynslösa. Jo, jo. Men jag är affärsman. Och det ingår ett visst risktagande i förutsättningarna. Jag går på instinkt. Det kommer du också göra när du fått lite mer erfarenhet. Anta att du anlitar en torped. Vad händer sen? Ingenting. Problemet är ju världen för alltid. Det är precis sådana metoder som har gjort att du hamnat där du sitter. Daniel har övertaget och jag tycker inte om det. Låt mig fundera ut en annan lösning. Jag kan inte leva mitt liv på någon annans villkor. Och jag antar att du inte kan det heller. Nej, du har rätt. Jag måste stoppa honom. Ja, så det är ditt påhitt här nu? Om du menar Anders och Frida så, ja. Ja, vad skulle det vara bra för då? Och som de såg ut som cirkusprinsessor. Varför är du så arg? Jag är inte arg. Jag menar, ringde du upp honom? Ja, och han tyckte att det lät roligt. Jag tvingade honom inte. Nej, nej. Jag pratade med Gustav, han erbjöd sig låna ut ett par hästar. Ja, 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 ja. Men du kunde ha frågat mig först om den saken. Då hade det inte blivit någon överraskning. Var han glad? Ja, han var glad. Men är du inte stolt då att han var så duktig att rida? Jag har förklarat det här för dig. Du kanske inte kommer ihåg. Att jag vill inte blanda ihop mitt arbete med mitt privatliv. Din son hälsar på dig på jobbet. Vad är det med det? Nej, men jag vill väl själv bestämma när jag ska träffa honom. Det är inte du som ska bestämma det åt mig. Så du är arg på mig? Du kan respektera mig. Jag serverar och plockar disk. Sköter kassan. Du vet ju hur det är på restaurang. Jag är sån där disknisse. Bord 3 är full med disk, Anders. Grovdisken, Anders, grovdisken! Jag försöker göra mitt bästa, men ibland så hinner jag inte med och då blir de ju arga. Skäller de på dig? Nej, men jag märker det i deras ögon. Ögonen, det är själens speglar. Visste du det? Vad gör du annars då, när du inte jobbar? Ja. Träffar du kompisar? Ibland, men inte så ofta. Jag kör.
Kör vad då? Ja, vet, små bilar. Såna radiostyrda? Nej, riktiga bilar. Jaha, jag tyckte du sa att du inte hade något körkort. Nej, det har jag inte heller. Men det går bra ändå. Go-kart. Jag kör go-kart. Du vet. Du kan inte försvara henne. Hon förelämpade både dig och mig. Ja, men allt jag säger är att Nora har sina små egenheter. Hon är en bortskämd snorunge. Hon är en gammal kompis till mig. Du säger att hon är trevlig. När då? Det undrar jag. I sömnen. Jag förstår din reaktion. Jag gör det. Men hon är för mycket. Jag håller med om det. Tack! Ja, men Nora gör aldrig någonting för att vara taskig eller för att såra någon med avsikt. Mm, så därför måste jag älska henne. Nej, men... Jag har försökt att tycka om henne, men det går ju bara inte. Jag förstår mig inte på henne. Hon verkar komma från en helt annan planet. Ja, men det är ju fler som tycker det. Bryr inte om henne. Det är tokig, bara tänker men på men henne. Men slappna så... av! Gud. Nej, du får gå nu. Jag ska plugga. Okej. Okay. Vi ses. Du, om inte jag visste bättre skulle jag tro att du inte tyckte om mig. Nu vet jag att du gör, och jag dig. Mikael... Nej, men lyssna på mig nu! Jag gillar Nora. Jag gillar att umgås med henne. Det har ingenting med dig att göra. Så är det bara. Puss. Men... Ja, det var egentligen Tom jag ville träffa. Han är inte hemma. Typiskt. Var det något viktigt? Ja, jag kanske inte borde ta det här med dig egentligen. Fast jag tror att han och jag är inne på samma linje. Det är bara det att han vägrar erkänna det. Vad är det här? En jättepanda. Ja. Hur gammal är den här Malin egentligen? 5 eller? Typ. Hon har flyttat in här, det är helt otroligt. Eller hur mycket? Jag vet inte, Daniel har inte sagt någonting till mig om det. Men vad är hon nu då? Malin, hon är väl ute på gården och leker med Jakob tror jag. Ja, såklart, den perfekta tjejen. Ja, men ge henne en chans. Hon skulle hämta några prylar, så kommer hem så hela lägenheten invaderad. Ska vi dra? Mm. Vart ska ni? Åka go-kart. Vill du följa med? Jag skämtar. Får du inte? Skojar. Det verkar som du känner honom rätt väl. Du är inte sur på mig för det längre, va? Nej, ingen fara. Ja, det var dumt, jag erkänner, men... Jag visste ju inte att ni var tillsammans då. Nej. Och Tom och jag har ju alltid haft en sån där grej ihop. Jaha. Jag till och med stötte på honom för några år sedan, men då gick det inte så bra. Han tyckte jag var för ung då. Det verkar som att du har kommit över det nu. Ja, det hoppas jag. Får jag be dig om en sak? Visst. Skulle inte du kunna lägga ett gott ord för mig? Om jobbet? Jag? Ja. Jag kommer ju få honom dit jag vill förr eller senare, men ju tidigare desto bättre, eller hur? Tyvärr så kan jag inte göra någonting. Jag vill helst inte lägga mig i Toms affärer. Nej, det ordnar sig ändå. Jag kan honom. Ja, de var inte så stora. Nej, men snabba. Hur mycket gör de då? 50 minst. Man kan trimma dem också, 100, det är inga problem. Min brorsa Tony brukar tävla i sina go-kart förut. Cool. Hjälmarna på. Så, remmen så. Tack. Ja, hur går det, Micke? Det är lugnt. Vad heter han? Schumacher! Du är för hård mot dig själv. Du gjorde det inte för att vara taskig. Nej, men det är så han tar det. Jag blir galen på honom. Varför ska det vara så svårt, Alice? Han är rädd. Han skäms och vill inte ta ansvar för sin son. Det är hela saken. Är det verkligen så? Nej, det är oförsvarligt. Jag kan inte ställa upp på det. Men vad ska du göra då? Ja, om inte han vill träffa Anders så finns det ju andra som vill. Som jag och Frida.
här för fel? Den dog helt plötsligt, den vill inte starta. Nej, då får vi se om vi hittar felet då. De här bilarna, då är bara skräp. Jag har pratat med ägaren, men han vill inte reparera dem. Det där hjälper inte, Anders, du vet det. Jag har bestämt mig. Jag tar hand om Daniel. Är du verkligen säker på det? Ja, jag tror jag kan prata förstånd med honom. Ska jag följa med? Nej, det behövs inte. Det är bäst om jag tar hand om det själv. Du ska veta att jag uppskattar det du gör mycket. Mm, vi ses. Innan du åker. Ja. Jag har gjort dig väldigt illa. Jag kan aldrig ge dig tillbaka den tid jag inte fanns där för dig. Och jag känner att jag är skyldig dig en förklaring till varför det blev som det blev. Ja, du ville väl inte ha mig? Var det inte så enkelt? Nej, det var det inte. Jag älskade din mor. Jag levde ett dubbelliv under många år. När Johanna bestämde sig för att behålla dig för att föda vårt barn så höll jag med. Trots att du var gift med en annan kvinna? Ja, hon visste om hur det låg till. Johanna ville ta hand om dig på egen hand och då valde jag att låta henne göra det. Ren bekvämlighet, det förstår jag nu. Men sen när jag kom, hur kunde du bara stänga av alla känslor? Jag flydde in i jobb, självbedrägeri. Helt enkelt för att orka med. Jag tänkte att du till och med hade det bättre utan en sån far som jag. Jag kunde behövt en pappa ibland. Hatade du mig? Jag visste inte vem det var. Jag låtsas som att du var död. Sen slapp känna efter. Och nu? Det är en början. Jag åker nu. Nåväl, tack än en gång. Skitbil! Jag vill ha pengarna tillbaka! Vänta, Anders. Vänta, jag hittar felet. Har du? Där ser du, jag sa ju Frida kunde sånt här. Ja, det hamnar nog skit i den här, men det fixar jag. Så där. Så, nu kan du köra igen. Ser ut som du har fått en vän till livet. Man gör så gott man kan. Visst, men efter det här kan man göra vad som helst för dig. Fint. Mm, mycket. Träffade du Löken? Vad sa han? vad han sa? Ja, han sa att inte jag hade många dagar kvar, att jag var bara att skriva testamentet. Nej, jag skojar bara. Skärp dig. Vad sa han nu? Vadå, man kunde säga så mycket. Han har inte träffat Anders. Mm. Vad var det lilla han sa då? Du? Han sa ingenting. Okej. Okay. Ja. Han sa att jag inte skulle utgå från att det var något fel på Anders bara för att han var annorlunda. Och sen sa han att jag hade inte speciellt fruktbart, sa han, att sätta etiketter på folk. Mm. Det låter som ett eko. Ja, från dig då menar du? Nej, det är ju precis vad jag sagt hela tiden. Ja, men läkaren har inte träffat Anders än. Vad ska du nu då? Bort från dig. Blir du sur nu? Men vad är det för mening med att träffa läkaren och ändå inte tänker lyssna på vad han säger? Ja, men vadå, jag försöker bara hantera mitt förhållande med Anders så gott jag kan. Du försöker undvika ditt förhållande med Anders. Av ren feghet. Tja. Kom in. Oh, jag kom på en sak. Du bara måste följa med mig till shoppa.
Jag vill be om ursäkt för i morse. Jaha. Jag tog i alldeles för mycket. Nej, jag vet inte om du... Nej, du behöver inte försvara mig. Jag vet ni har fel, jag kan erkänna det. Okej, så vad gör vi nu då? Kan du förlåta mig? Du tycker att jag är en idiot. Det är klart att jag inte gör. Kom hit. Du, vi glömmer det här, okej? Okay? Säkert. Ja. Det är en sak bara. Jag tycker om dig. Men bara dig. Jag behöver väl inte tycka om alla dina kompisar, eller hur? Nej, det räcker med mig. Jag lovar. Hur gick det med shoppingen då? Blev det något? Ja, nu ska jag väl se. Tada! Du hade inte kunnat valt ett par snygga åtminstone. Vadå? Du skulle ha sett de andra. Ingen var ju snyggare än de här. Du, jag sticker ut och köper lite mjölk. Kommer snart. Okej. Jag träffade Nora idag. Ja, och varför det? Hon kom hit för hon ville prata med dig. Om klubben? Ja. Oh, jobbig hon är. Snarare lite rörande. Så hemsk är hon väl inte? Hon är okej. Har du inte ens övervägt hennes erbjudande om att sköta klubben? Förlåt mig? Hon har stor kontaktnät. Det betyder pengar. Och hur kommer det sig att du är så bundis med Nora helt plötsligt? Varför är du så anti? Men det är jag inte. Jag vill bara inte att vi diskuterar än något mer, okej? Som har flyttat in här, tydligen. Ja, det kan man ju säga. Ja, det är Frida. Ja, hej! Nej, det har vi inte bestämt än. Jaha. Ja, då får vi återkomma. Tack, hej. Vad var det? Det var från Jakobs dagis där han stod på kölista. Fråga om vi skulle ha platsen eller inte. Ja, men det är klart att vi ska ha. Daniel har ju inte sagt någonting annat i alla fall. De sa att Jakobs mamma hade ringt och sagt att vi inte skulle ha platsen. Jakobs mamma? Ja, hon är död. Alltså måste det vara någon annan som har ringt och sagt det. Malin? Håll käften. Vad fan håller du på med? Du vet vad det handlar om, eller hur? Jag fattar inte vad du snackar om. Säg som det är så kommer ingenting att hända. Du är för fan inte klok! Daniel! Jag tänker inte upprepa mig. Det får du nog göra, för jag fattar inte skit av vad du snackar om. Spela inte dum. För det här med att du vill, ni skulle få några pengar, det kan ni glömma. Till att börja med kommer varenda tidning och varje tv-kanal att kastas över dig. Jag är medveten om det. Och det bekymrar inte dig?
Jo, men jag har varit med förr. Rätt vad det är så får de någonting annat att kastas över. Och den här historien blir gårdagens nyheter. Mm, dina vänner, de kommer vända dig i ryggen. Då är de ingenting att ha. Men dina affärer då? Struntar de också? Hur kan du vara beredd att göra en sån uppoffring? För att sova bättre på nätterna? Det var inte ens du som mördade den här kvinnan. Det var jag som satte igång alltihop. Ja, men fattar du inte hur du kommer snackas? Var det inte hans pappa som var inblandad i mordet? Nu ska du inte måla fan på... Du får tänka igenom det här ett varv till. För jag tillåter inte att du förstör mitt liv också. Så det var som hemhjälp man blev hitbjuden? Ja, så kan det gå. Jag ville bara att vi skulle städa undan lite innan du började käka. Gör inget. Vad ska vi göra? Ska vi titta på tv? Jag har ingen tv, det vet du. Nej, just det. Men då kanske vi kan... Ja! Läsa ambulanshandboken. Kanske finns något smaskigt kapitel i benbrott som vi kan fördjupa oss i. Nej, men jag går. Så får du städa i fred eller plugga eller vad du nu ska göra. Ursäkta mig, fröken Neggo. Tja, vad snabbt det gick. Tada, mat. Va? Hade du inte räknat med, va? Ska vi se här. 120. Problem? Alltså, du har inte möjligtvis lite. Så, det är jämnt. Tack så mycket. Tack. Vad är det för något? Mosbricka. Jättekul. Välkommen till Japan och världens godaste käk. Vad är det nu då? Jag avskyr sushi. Det är det värsta jag vet. Ropar du på mig när tvätten är klar? Visst. Ja, hej. Det här är Jakob Moes mamma. Det gällde erbjudandet om plats på dagis. Just det. Vad bra. Jag är säker på att det är ett jättefint dagis. Tyvärr måste jag meddela att vi inte är intresserade. Trodde det inte fanns någon som inte tyckte om sushi? Ett tips. Lite bättre planering nästa gång. Jag ska inte göra det heller. Stig på, min sköna. Tack. Det var mysigt jag fattade. Va? Nej, det var inget. Vad ska vi äta då? Vad har vi för något? Nej, jag vet inte riktigt. Jag får kolla i kylskåpet. Jag trodde att du hade handlat. Ja, men jag hade inte tid. Men du, vi kan väl slänga ihop någonting tillsammans. Har du några bra recept? Jag glömde receptboken hemma. Tyvärr. Vad är det? Nej, men jag kanske skulle ha tagit med mig mat själv. Är du sur? Nej. Hur kan du tro det? Men det viktigaste är väl i alla fall att vi äter tillsammans. Inte att det är färdiglaget. Absolut. Jaha. Ja, tack så mycket då. Tack, tack. Ja, nu har jag pratat med 5 olika läkare. Varför då? Ja, men jag skulle ha tagit en specialist åt Anders. Ja, har du hittat någon då? Ja, det är många som verkar bra, men jag vet inte. Vad är det du vill veta? Ja, allt. Hur det har uppkommit och vad man kan göra åt det, om man nu kan göra någonting åt det. Mm, bra. Ja, men vad ska jag göra då? Nej, det är jättebra att du har börjat ta tag i det, men... Ja, men det var ju det här du ville jag skulle göra nu. Ja, men när ska du träffa Anders? Är det inte det som är det viktiga? Ja, men jag ska träffa honom.
När då? Han behöver ett datum så han kan planera. Det kanske inte är så lätt för honom att improvisera. Kan vi ta en sak i taget nu, va? Jag kan liksom inte stressa fram det här nu, va? Och så en liten grön kvist. Va? Voilà. Tallrik à la Danielle. Vad gott det ser ut. Mm. Tom, checka in där. Är man mästerkock eller är man mästerkock? Jättefint, Tom. Ja, men hej, Nora. Jaha, förstört några förhållanden på senaste tiden? Ja, men så farligt var det väl inte, Tom. Jag visste ju inte att du var upptagen. Hur är det med dig och Jennifer då? Ni är väl fortfarande tillsammans, eller hur? Jo, tack. Det är bra. Jag vill gärna fortsätta ha det så. Jag var inte orolig. Jag ska hålla mig styr. På Hedersol. Jag var scout när jag var liten. Ja, jag råkar då veta att du blev utkastad efter en vecka. Tjuvrökt upp toaletten, var det inte så? De lurade mig. Säkert. Daniel, jag behöver handräckning. Jaha, men vadå? Ja, lokalen ska mätas för hantverkarna. Jag måste veta hur lång bardisken ska vara. Ja, men det kan du göra själv. Kom igen, det här är ditt område. Jag vet inte ens om man håller en tumstock. Går du, jag ska ändå upp. Så, bra på det nu. Mm, men jag tänker inte engagera mig i nattklubben någon mer nu. Tänk på det. Vad du gnäller. Häng inte upp dig, Nora. Jag hänger inte upp mig. Jag är irriterad. Vad har hon för rätt att lägga sig i vad du ska utbilda dig till? Du, hon kan gärna få höra. Vet du vad det är för likhet mellan Nora och en trasig centrifug? Jag tycker inte att det här är något kul. Just. Båda slänger ur sig saker. Men du struntar i henne. Hon lägger ju sig i vårt liv. Det kanske är okej med dig, men inte för mig. Det är klart att det inte är. Hör du, vad gör du ikväll? Hur så? Jag tänkte att vi kunde käka middag hemma hos mig. Nej, jag vet inte. Men kom igen nu. Ja, om du lovar att det blir något gott. Du kommer inte bli besviken, jag lovar. Ja, jag har läget under kontroll, så du behöver inte oroa dig över mig och Anders. Nej, jag bara undrar när du ska träffa honom. När jag själv vill. Jaha, bra. Karin. Det här är annonsen om personal. Imorgon ska jag sitta i telefon hela dagen, ta emot besök och göra intervjuer. Nu ska jag fylla i det här till Skattemyndigheten. Jag vet att du har svårt med Anders handikapp. Det blir inte bättre för att du försöker undvika det. Nej. Jag ska ringa. Jag har telefonnumret till restaurangen. Om det är det du letar efter. Ja, doktor Anderberg, tack. Vad är det fråga om? Ja, du kan inte göra det här. Jag menade vad jag sa. Jag tänker ta konsekvenserna av mitt agerande fullt ut. Jag vet. Men om du går till polisen finns det ingen väg tillbaks. Fattar du inte det? Du känner du Louise? Ja, det är jag. Hur så? Är hon inte rätt tråkig? Nej, det är ingen större fel på henne. Hon är trevlig faktiskt. Hon verkar vara så präktig. Mycket behöver ju någon som sparkar igång honom. Det kanske hon gör. Får väl ge henne en chans. Hon håller ju på att förvandla honom till en svensk. Värst vad du engagerar dig. Ja, men vi brukade ju ha kul ihop för. Men Nora, du kan inte tvinga honom att ändra sig bara för att du råkar gilla det. En av människa död, en annan i fängelse.
Och det var jag som satte igång alltihop. Men varför gick du inte till polisen? Då hade alla, inklusive Maria, förstått att jag var inblandad. Det vore skönt om du och jag slapp bli osams. Jag tror inte mycket tog illa vid sig. Han vet hur jag är. Ja, självklart. Ni har ju känt varandra i evigheter. Vad anmäler hon? Det går inte. Men vi måste skrämma upp honom ordentligt. Jag har gått igenom det här hur många gånger som helst. Han blev inte rädd. Han blev bara värre. Jag är ingen grafolog. Jag kan inte dra några slutsatser av det där. Jag träffade Daniel på Omtanken idag. Jag vet att det är han. Jag är inte redo att möta honom och presentera honom som min son. Än. Det är inte Anders som har problem. Det är du. Det jag tänker göra nu, det borde jag ha gjort för länge sedan. Gå till polisen och berätta allt jag vet. Rakt upp och ner. Vad bra. Gustav gick precis. Han du träffade honom. Mm. Det var verkligen överdrivet av mig att tro något om Nora och Tom. Olof. Ja? Hur är det? Det är bra. Har jag sagt något dumt? Nej, det har du inte. Vad ska du? Med mig, Olof. Jag måste stoppa honom. Varför det? Fåtöljer eller ståbord? Frågar du mig om råd? Nej, jag står här och pratar för mig själv. Wow, vilken häftig lokal. Tänk om man hade vetat det här när Lillemor levde. Hade man startat klubb direkt. Så du säger det? Ja, visst. Den är perfekt. Det är din idé, va? Kanske det. Vad vill du? Nej, jag hörde att ni snackade om det. Så det är du som ska driva klubben. Hur så? Är det det? Ja, jag kommer ha ansvar för verksamheten här. Men det blir någon annan som får se till att gästerna trivs. Varför det? Det är det som är roligt. Till en början kanske. Nora, snälla, du står i vägen. Tvätt! Ja! Jag hjälper dig så går det snabbare. Om du vill kan jag passa maskinerna sen också. Ja, nästan lika bra service som på en tvättinrättning. Du bor en liten hemmafru med, visste du inte det? Det är tur för oss att du gör det. Bingo! Fiskbullar i hummersås. Med lite ris blir det en gourmetmåltid. Mm, jaså. Vart då någonstans? I din fantasi? För vad snackar om fisk? Det är ju jättenyttigt. Man blir intelligent av fisk. Har du något knäckebröd hemma? Men det är klart. Hur så? Därför att fiskbullar är det värsta jag vet.
Vi ska äta någonting så får det bli smör och knäckebröd. Är du säker? För jag är en jäkel på vispbollar. Alltså min uppvärmningsmetod är ju världskänd. Du skulle kunna frambera dem där om du vill. De kommer ändå smaka tvättsvamp. Ta fram smör och bröd nu. Ja, bröd är ju inget problem, men smör däremot... Säg inte att du inte har något smör hemma. Jag hade tänkt att köpa det, men sen så glömde jag det. Micke, varför bjuder du hem mig på middag om du inte har någonting hemma? Ska du gå nu? Jag ska gå till damrummet. Men det kanske inte finns något vatten att spola med. Jag kan sköta klubben. 7,5, sa du det? Du kommer ju behöva någon som sköter utskick. Håller kontakt med press, tv-media, bokar artister. Jättefint, Nora, men jag tror inte det. Men du kan ju inte hitta någon bättre. Jag sprang igen på klubbar i Milano och jag är bra med folk. Jag vet vad som krävs för att det ska funka. Nora, du har ingen erfarenhet. Ja, men det är ju personligheten det hänger på. Ska du ha min hjälp nu eller inte? Ja, men lugn, Nora. Låt mig få visa vad jag går för. Ja, det vet jag redan. Jag skulle vara perfekt för jobbet, Tom, det vet du. Nora, du kommer inte få driva någon klubb och allra minst min, okej? Okay? Nu är det orättvis. Ja, kanske det, men det är väl mitt privilegium. Ja, men... Nora, snälla! Om du inte vill bli portad härifrån innan vi ens har öppnat, så föreslår jag att du går nu. Hur mycket hade du? Ja, då ska jag berätta för dig hur det här kommer gå till. Vad bra. Gustav gick precis. Hann du träffa honom? Mm. Det var verkligen överdrivet av mig att tro något om Nora och Tom. Olof? Ja? Hur är det? Det är bra. Har jag sagt något dumt? Nej, det var inte. Vad ska du? Med Olof. Ja, om du lovar att det blir något gott. Du kommer inte bli besviken, jag lovar. Ja, jag har läget under kontroll, så du behöver inte oroa dig över mig och Anders. Nej, jag bara undrar när du ska träffa honom. När jag själv vill. Jaha, bra. Karin. Det här är annonsen om personal. Imorgon ska jag sitta i telefon hela dagen, ta emot besök och göra intervjuer. Nu ska jag fylla i det här till Skattemyndigheten. Jag vet att du har svårt med Anders handikapp. Det blir inte bättre för att du försöker undvika det. Nej. Jag ska ringa. Jag har telefonnumret till restaurangen. Om det är det du letar efter. Ja, doktor Anderberg, tack. Fråga om. Ja, du kan inte göra det här. Jag menade vad jag sa. Jag tänker ta konsekvenserna av mitt agerande fullt ut. Jag vet. Men om du går till polisen finns det ingen väg tillbaks. Fattar du inte det?
Du känner du Louise? Ja, det är jag. Hur så? Är hon inte rätt tråkig? Nej, det är ingen större fel på henne. Hon är trevlig faktiskt. Hon verkar vara så präktig. Mycket behöver ju någon som sparkar igång honom. Det kanske hon gör. Får väl ge henne en chans. Hon håller ju på att förvandla honom till en svensk. Värst vad du engagerar dig. Ja, men vi brukade ha kul ihop för. Men Nora, du kan inte tvinga honom att ändra sig bara för att du råkar gilla det. Jag ska inte göra det heller. Stig på, min stjärna. En ung människa död, en annan i fängelse. Och det var jag som satte igång alltihop. Men varför gick du inte till polisen? Då hade alla, inklusive Maria, förstått att jag var inblandad. Det vore skönt om du och jag slapp bli osams. Jag tror inte mycket tog illa vid sig. Han vet hur jag är. Ja, självklart. Ni har ju känt varandra i evigheter. Vad anmäler hon? Det går inte. Men vi måste skrämma upp honom ordentligt. Jag har gått igenom det här hur många gånger som helst. Han blir inte rädd. Han blir bara värre. Jag är ingen grafolog. Jag kan inte dra några slutsatser av det där. Jag träffade Daniel på Omtanken idag. Jag vet att det är han. Jag är inte redo att möta honom och presentera honom som min son. Än. Det är inte Anders som har problem. Det är du. Det jag tänker göra nu, det borde jag ha gjort för länge sedan. Gå till polisen och berätta allt jag vet. Rakt upp och ner. Stoppa honom. Varför det? Jag hänger inte upp mig. Jag är irriterad. Vad har hon för rätt att lägga sig i vad du ska utbilda dig till? Du, hon kan gärna få höra. Vet du vad det är för likhet mellan Nora och en trasig centrifug? Jag tycker inte att det här är något kul. Just. Båda slänger ur sig saker. Men du, struntar i henne. Men hon lägger ju sig i vårt liv. Det kanske är okej med dig, men inte för mig. Det är klart att det inte är. Hör du, vad gör du ikväll? Hur så? Jag tänkte att vi kunde käka middag hemma hos mig. Nej, jag vet inte. Men kom igen nu.